Ser du hela tavlan bara nu? Mm. Perfekt, tack så mycket. Vad sa du? Ja, jag tror jag tar nog bara in. Ja, tar in ljud. Varför kunde du inte kunna göra det? Den skickar ju ut förresten bilder. Den kan inte ta in så. Ja. Den skickar ut ljus på ganska begränsat område. Nej, tyvärr. Okej. Dagens lektion här. Den heter så här. Acceleration. Det har vi pratat om redan. Vi ska kolla på hur det ser ut i VT-diagram. Och jag ska visa att ni kan nästan det här direkt nu. Jag skulle eventuellt inte behöva vara någon genomgång. Ni kommer känna till och förstå väldigt snabbt. Därför att ni är Homo sapiens. Ni är experter på att se mönster omkring er. Annars skulle ni inte finnas här. Ni är de svagaste av djuren. Ni har inget hår, ni fryser lätt utan kläder. Ni måste äta dagligen, ni är inte som ormar som kan äta en gång i månaden. Ni är urusla på att springa snabbt och ni är svaga. Men ni är smarta. Ni har sett att hjortarna dag efter dag kommer och dricker i vattenhålet. Och ni förstår att eftersom de gör det igår och i förrgår så gör de nog idag med. Så jag lägger mig på lur där med ett spjut. Och så kan jag överlista dem fast de är mycket snabbare än mig och starkare än mig. Och det ska vi utnyttja. Det utnyttjar vi i matten, fysiken. Det är logiskt tänkande att se mönster. Att lyckas göra det fast man är så svag och långsam. Så här. Betrakta diagrammen nedan. Bestäm accelerationen vid t är lika med 2 sekunder. Vi ska betrakta diagrammen nedan och sen bestämma accelerationen vid tiden lika med 2 sekunder. Hallå? Har jag på film. Okej, nu ska vi se. Då har vi ett VT-diagram här. Tid på den här axeln mäts i sekunder. Och hastighet, velocity, mäts i meter per sekund. Och så får ni välja en skala. Och jag väljer den så här att en ruta ska vara 1 sekund. Och en ruta uppåt ska vara 1 meter per sekund. Det räcker att göra det. Man behöver aldrig sätta ut 2, 3 och 4 egentligen. Så jag fattar vad skalan är. Jag vet att här är origo 0. Så är det en enhet här emellan. Så måste det vara en enhet mellan nästa lika lång sträcka här. Och så vidare enligt det mönstret som ni är så bra på att känna igen. Fyra rutor upp. Så drar ni en helt horisontell linje. Det är det första diagrammet. A. Bestäm accelerationen vid 2 sekunder. Kan ni göra det? Ni får en 20-30 sekunder på er att börja. Nej.
Okej, nu ska vi se. Kanske ni sitter och räknar frenetiskt här. Vad kommer ni fram till? Någon som kan säga något? Jag frågar, någon som jag inte brukar fråga. Någon som är, Matilda, vad tror du? Den har ju en konstant hastighet. Snyggt. Så den accelererar ju Så den accelererar inte alls. Bra. Man sätter gärna fart och börjar räkna och vill ha siffror och grejer. Men först gör man ju skådar över hela bilden innan man går in på detaljerna. Och då tänker man, vad betyder det här nu? Att en horisontell linje om jag har hastighet. Ja, hastigheten förändras ju inte för den går inte upp eller ner. Den är konstant på det här siffervärdet 4 meter per sekund. Och om inte hastigheten ändras så är accelerationen 0. Även om det hade varit 4000 meter per sekund, något jättehögt värde. Accelerationen kan vara 0 då också. Alltså, A är lika med 0. Eftersom hastigheten inte ändras. Jag kan faktiskt räkna ut det om jag vill. Jag skulle kunna göra så här. A är lika med delta V delat med delta T. Och så gör jag så här att jag väljer 2 punkter på den här linjen. Jag väljer punkten här och jag väljer punkten här. Och det är vid tiden 1 och vid tiden 3. Jag ska bestämma hastigheten vid tiden 2. Så jag går lika långt åt höger som åt vänster här. 2 och 3. Och nu ska vi se, vad är delta V här nu då? Och delta V är 4, V2 minus 4. 4 minus 4. Och tiden är 3 minus 1. Och 4 minus 4 är 0 och 3 minus 1 är 2. Så på 2 sekunder är skillnaden i hastighet 0 meter per sekundkvadrat. Och det är ju lika med 0. Så det går faktiskt att räkna ut och köra den här långa vägen. Jag behöver inte det. Jag kan resonera med ord. Eftersom hastigheten inte ändras. Okej, då gör vi en liten annorlunda uppgift. Vi kollar på en B-uppgift här. Och har ett B-diagram så här. Tiden och hastigheten. Skalan 1 på en ruta och 1 på en ruta uppåt så här. Nu vill jag att ni gör så här att ni sätter ett märke här vid 01, punkten 01, alltså när den är på y-axeln här. Och sen ska ni gå 6 stycken rutor åt höger. 2, 3, 4, 5, 6. Och sen ska ni gå 2 steg upp och där sätter ni punkt också. Och så ska ni dra en linje däremellan. Och den ser ut så här. Och frågan är densamma. Hur stor är accelerationen vid tiden 2 sekunder? Kan ni fixa det?
Hur går det? Okej, ska vi kolla här, ska vi se. Jag får några sekunder att jobba med. Jag ska försöka förvirra er nu. Jag ska trigga er så ni måste tänka till här. Kolla här, Joel. Här ser vi hastigheten på den här y-axeln här. Så vi har en viss hastighet här vid 2 sekunder. Vid 3 så är hastigheten högre. Vart är accelerationen störst? Vid tiden 2 eller tiden 3 sekunder? Vad sa du? Varför då? Den är ju högre här uppe, hastigheten. Men en rät linje, snyggt. Är det en rät linje så är det konstant acceleration. Den ökar lika mycket hela tiden. Bra. Rät linje ger konstant acceleration. Jag kunde inte förvirra bort det. Jag tyckte jag hade bra argument, men du gick inte på det. Okej, men hur räknar man ut accelerationen? Har alla gjort någonting? Eller kan alla få hjälp? Åtminstone av bänkarna. Kolla på varandra så jag kan fråga någon, vem som helst nu. Ser ni? Hjälp varandra ska vi se vad ni får. Sen lottar jag ut. Kolla på varandra. Okej. Nummer 18. Erik. Hur har ni gjort? Kan ni berätta hur ni gjort? Det är konstant hastighet så det spelar ingen roll vart de är. Snyggt. I och med att det är konstant hastighet spelar det ingen roll om jag kollar vid 2 sekunder eller 3 eller vilken tidpunkt som helst. Så hur gör man? Hur börjar man? Först skulle vi veta vad delta V är. Delta V. Och vart ska jag välja delta V? Från vilka punkter? Ja, du har ju redan sagt att det spelar ingen roll. Vilka punkter valde du då? Jag valde från 1 till 6. Bra. Vi väljer härifrån. Men man kan välja, hittar man punkten någon annanstans i ert, där ni ser där kryssen väldigt snyggt, så kan ni välja några andra punkter. Man väljer ut 2 punkter. Ett. Välj ut 2 punkter på grafen. Grafen kallas den här linjen. 2. Bestäm. Jag kör precis som du sa. Delta V och delta T. Och då, ett sätt för att snyggt se det här, då sträcker man ju upp den linjen så här och den linjen så. Och så vet vi att här är tidsaxeln, så delta T är på tidsaxeln och uppåt här mäter man delta V. Så det är bara att läsa av. Okej, den här var ju 6 sekunder. Och här var det 1 meter per sekund. Och nu är det jättelätt. Beräkna. A som delta V
delat med delta t. A är lika med 1 meter per sekund delat med 6 sekunder. 1/6 meter per sekund kvadrat. Är det någon som har fått ett decimaltal istället? 0,17 meter per sekund. Ni kunde ju det, ni förstod ju det här. Därför att ni vet ju att så här skulle man göra när jag skulle reda på hastigheten, när jag hade en sträcka tidsdiagram istället. Och det här är ju så likt, ni ser mönstret. Okej, det blir 3 korta uppgifter på ett papper som jag delar ut till er idag. Och sedan några röda uppgifter på tavlan om ni vill fördjupa er i det här. Det är riktiga experter.